Hallå mina vänner, så att vi får ett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag så är vi inne i Forza, precis startat upp spelet. Och vi ska köta då, vi ska köta Forza idag. Och framförallt alltså, ska vi köpa bil. Alltså vi ska köpa sjuk bil, all right. Det är ett vanligt det här inte. Utan vi ska köpa en Hennessy Velociraptor 6x6. Och för er som inte har koll så är det... Det är en pansarvagn med 6 hjul och den finns i Forza. Den har typ 800 hästar och dubbelturbo och en riktigt monster till bil alltså. Så vi ska köpa den idag. Och jag är inte riktigt helt säker på hur vi ska göra det dock. Har vi tur, vi har nästan 5 mille. Har vi tur så kan vi klara oss undan med det. Och det räcker. Har vi otur så får vi sälja en av våra bilar och typ gråta alltså. Så att, ni fattar. Vi har massa kapital vi kan få loss. Men grejen är att det kapitalet sitter liksom i typ vår Bugatti Veyron. Man vill inte sälja den. Men vi får se hur det blir. Vi behöver ha en sån här... Bra grepp. Vi behöver ha en sån här Velociraptor i alla fall. Så att det är tanken idag. Och jag är lite nyfiken. Är den här folkkameran? Jag är lite nyfiken för vi har en 6x6-truck. Ni som har varit OGs på Forza, ni känner till vår Merca 6x6 som är helt brutal. Så att vi har 2 stycken kommer vi ha nu efter det här. Och jag vet inte vilken vi kommer gilla mest. Jag är lite nyfiken på det. Så det ska bli spännande. Låt oss se om vi klarar fartkameran först och främst. 2.25 glider in på 2.26. Det där känns bra, eller hur? Ja, det där är säsongsbästa. Perfekt. Okej, låt oss se. Har vi någon tur med wheelspinnen eller? Jag gillar verkligen vår Zenvo vi har. Det var jättemånga som kommenterade. Bilen är riktigt gatulaglig alltså. Det är därför den heter den. Zenvo TSRS. Och S står för typ Street Legal eller något. Alltså fattar ni att den här bilen får köra runt på gatan? Fattar och glida... Tänk att bara stå så här, stå och chilla, käka en vurre eller någonting. Så bara glider den här för bilen förbi med den här vingen och bara vinkar till den. Jag hade bara så här, va? Jag hade blivit så förvirrad. Sen hade man också dragit fram Snapchat och börjat filma liksom. Låt oss se, har vi några fler lätta såna här grejer vi kan köta? Seasonal... Åh, nej, den här då. Jag tror jag vet vilken fartkamera det här är. Den är mardröm alltså. För den ligger precis bredvid en kurva. Ångest nu när jag tänker på det alltså. Fick ett DM idag på tal om ångest. Det var någon som bara, Morris hjälp mig. Jag har 2 prover den här veckan. Och typ såhär, jag mår bara dåligt när jag tänker på det. För jag vet att jag inte kommer klara dem. Såhär, vad ska jag göra? Och det, alltså det första jag tänkte på, jag bara såhär, men man ska inte tänka att man inte kommer klara dem. Då blir... Nej, vad är det här för fartkamera? Okej, ingen aning vad det här var. Då blir det är det värsta man kan göra alltså. Om ni går in med mentaliteten såhär, jag kommer inte klara det här då. Då kommer typ ett undermedvetna hjälpa till så att inte ni klarar det. Alltså jag är helt seriös när jag säger det. Ifall ni tror att det här kommer gå asbra, jag kommer naila det, inga problem. Det kommer gå bättre. Jag testar själva. Alltså det låter hokus pokus, men det funkar alltså. Lita inte på er hjärna alltså, utan... Oh my god. Lita inte på hjärna utan så här bara... Fuska lite, okej? Okay? Bara säg bara, jag kommer klara det. Det kommer gå fett bra. Och sen så skrev jag också bara så här, koppla bort allting och bara fokusera på pluggandet. Det är typ det bästa. Hallå, jag har 0 grepp idag när det regnar med den här bilen. Är det där 2.66? Det känns inte bra alltså. 3 stjärnor. Okej, 7 kilometer till för säsongsbästa. Ska vi bara... Ja, vi tog ju någon konstig värde för trafiken ställer till det. Kan vi bara köra någon sån här eller? Alltså förlåt, men bara lägga ruschen offroad. Det går så dåligt. Åh nej. Åh, skojar du. Ja, men vad är det här? Det är den värsta fart jag varit med om. Den där är ännu långsammare va? Eller? 2.69. Okej. Hemliga taktiken. Alltså plocka fram en av våra elbilar. Jag vet. Jag skäms när vi gör det här. Men alltså det... Man får vara smart. Okej. Okay. Se hur lifehack det här blir. Alltså, jag hoppas vi fortfarande kan få grepp med den här. Det är det. Jag är lite orolig. För jag vet inte, för lite blött på marken. Det är höstsäsong. Men ni ser hur dåligt alltså, vi har sladdat så mycket då. Okej, byggfart. Oh my god, Jesus Christ, kolla hastighetsmätaren. Alltså, det där är så hemskt. 3.30. Det är klart, det där är ditt personligt bästa världsrekord, alltså. Den här bilen, har ni inte en Remax E2? Skaffa, alltså jag säger skaffa. Vi borde färga om våran dock, jag vet inte varför den ser ut så här. Jag har ingen ursäkt för att vara ärlig. Okej, kom igen, vi behöver lite pengar. Nice. Super wheelspin vi fick 30 000, 5 000 och 15. Vi fick legit de lägsta summorna man kan få. Okej, vi har precis 5 mille. Jag hoppas att Velociraptorn inte är så jättedyr.
En grej vi kan göra är att vi har ju vår Merca 6x6. Den vet jag är värd så mycket. Så vi kollar vad, vår Merca är värd. Och sen, för jag vill jämföra, men jag vill se vilken... Jag vet inte, ska vi behålla båda eller? Står det... Det är väl en AMG? Eller en vanlig Merca? Eller? Jag tror det är en... Oh God, de har så många bilar i det här spelet. Den där, här. MBG C63... Okej, de ligger 6 mille. 8 mille ligger buyout på. Okej, så att 8 mille. Den här budas för 4. Start bid, highest bid 7 mille. Okej, så att säg mellan 5 och 8 mille då kan vi räkna för vår Merca. Och den är fet. Den där gillar man. Låt oss se vad vi har att göra med för vår Hennessy då. Jag är lite orolig alltså. Hennessy, Venom, Velociraptor. Okej, de har bara två. Okej, Velociraptor 2019. Snälla, sätt vi har råd med den. Men, ej... Alright, ej skojar, det här var ju soft, den här är billigare. Den här är mycket billigare. Okej, 4 är den billigaste buyouten, 3,86. Är det någon som hittar billigare buyout än 3,83? Så kolla ifall vi hittar någon X-klass då. Nej, den här kanske inte är grupp X-klass. Okej, ta en S1 på 3,86, den här. Vi köper den, Legendary, Auction Options, Buyout. Perfekt. Ej, vad soft, vad glad det blir. Jag trodde vi skulle vara tvungna att så här, välja en av våra bilar och sälja liksom, ni vet. Det är det värsta man vet. Okej, okay, you won the Velociraptor. Låt oss se alltså. För er som inte har koll, Hennessy, de gör... Alltså det är en sak som gör så att jag tycker den här bilen inte är lika cool. Men det är en sån här trimfirma. De tar snabba bilar och gör dem snabbare. Det är liksom basically vad de håller på med. Och det här är deras Velociraptor. Som är en... Det är en Ford. Det är en Ford i grunden. En Ford Raptor. Som de har... den ser helt sjuk ut. Alltså skojar du. Så de har smockat på... extra, ja, oh, wow, det här är ju en... Det är inte en sån här Post Malone har, fast med en kulspruta på taket. Jag tror det riktigt är det. Men ni ser, de har 6 stycken däck. Förlängt basen, förlängt hela bilen och bara byggt om den. Alltså det här är ju inte en... Det här är ju inte en... Oh, de är ju roll cage där bak. Det här är ju inte en vanlig bil någonstans, liksom. Så att de är verkligen trimmat sönder. Och Hennessy har ju Hennessy Venom, som är typ en Lotus Elise på... alltså på steroider. Den är sjuk i huvudet i den bilen. Kan låta oss hämta den vår Hennessy. Kan vi kolla för vi har... Här är vi Venom. Venom GT. Ni ser, det ser ut som en Lotus fast det är inte en Lotus alltså. Okej. Låt oss se. Jag vet inte. Jag är taggad på att se ifall vår Velociraptor är nice. Men ja, den ser sjuk ut. Men kolla, det man har att jämföra den här mot är... Det är Mercan. Och det jag gillar med Mercan är att det är så här en riktig bil. Det här är ju en bil... Alltså så här mod-tuning-firma som har gjort den här. Jag tycker om det med Mercan att... Jag vill kolla. Jesus Christ. Det jag tycker om med Mercan är verkligen att det är så här en... Att det är Mercedes som har gjort den. Så att... Vi får se. Jag tror det inte finns några mods till den här va? Alltså det är Forza vi snackar om här. Så att... Det är feta bilar men inga mods. Eller? Aero and the P... Ej, vinge. Okej, snälla. Ej, va? Skojar du? Vadå? Var det här sant? Sport... Är det här sant eller? Det där var typ nice. Ett extra däck. Eller två extra däck. Jag vet inte hur ofta era däck pajar, men varför inte? Vilken sjuk sida det här är. Okej, modda, vi maxar upp den här. Race intake. Gör allting bra här, så alltså får vi... Eller ska vi... För S1 var det en grupp till, eller hur? Ska vi modda upp den här då? Okej, för 40 000 så går vi från en vikt på 3 ton till 2,3 ton. Skön skillnad. Och sen ska vi upp till S1. Så att det här är en snabb bil alltså. Jag tror den har 800 hästar i verkligheten. Dubbelturbo eller vad? Någonting sånt. Alltså så här. Ni hör hur konstig den här bilen är. Den är så brutal. Jag tänker att vi ska måla om den. Så vi kollar för designs det finns. Så rent spontant. Jag tänker bara... Ja, det finns såklart en Captain America. Alltså. Jag tänker bara någon snygg basic färg. Jag har konstigt som tänker eller? Tänk typ så här blå färg. Så här Subaru World Rally Blue. Men lite åt det här då. Det där var inte helt fel. Svart är lite tråkigt. Rött ser skumt ut. Den var fulröd. Silver är också snyggt. Silver också väldigt snyggt. Eller typ grått. Nej men vi kör en blå färg. Vi gör det. Sen så kan vi ta och tona rutorna. Sådär. Okej, vi är redo. Jag vet inte hur den här bilen kommer att köra. Jag har ingen aning. Jag vet att jag gillar vår Merca. Alltså det är en bil jag gillar. Men kolla, det som är coolt med den är att det är en riktig Merca. Alltså det är så här, det är Mercedes som har byggt den. Backstory med den var att de byggde den för australiensiska armén alltså. Så de kan frakta kängurus till krig eller något. Ingen aning. Australiens armé skulle ha den så att då Merca byggde den.
Och vad är det här? Kolla hur sjukt det här ser ut. Det ser ut som typ ett konstigt filter eller någonting. Kolla, det här ser ut som en... Den är ful alltså. Den var snygg inne i butiken, men den är... Kolla den här vinkeln. Inte en charmig vinkel alltså. Okej, vi är redo. Ska vi... Hej! Go to the speed trap. Är vi med någon force on här eller? Med vår big truck? Varför inte? Det är klart vi är det alltså. Åh gud, vad är det här för bil? Åh, den är... Åh, det är som att köra en pansarvagn. Jag skojar inte. Det är legit som att köra en pansarvagn alltså. Ser ni hög den är också? Att vi typ kommer inte ens in i tunneln där. Är det någon annan som kör den här speed trappen eller bara vi? Group progress 0 km. Är det bara vi som är ensam här? Ja, då kommer vi inte klara. Inte den här. Ja, den här är brutalt lång. Hör ni den växa? Den dumpar. Wow. Oh, den låter riktigt bra alltså. Den låter så bra. Okej, hur är den offroad då? Vi kollar för sig. 2,05 km. Vi kommer rätt bra på den här speedtrappen. Vi skulle nog kunna klara den ensamma. Jag vet inte varför vi är ensamma i lobbyn alltså. Jag vet inte. Ska vi kolla? Vi gör en snabb drag race där borta, right? Så testar vi hur vi kommer upp på raken. Okej, line upp den här. Backa lite. Så där. Lite fram. Det är inte lättast det. Okej. Okay. Jag vet inte. Vissa Raptors är riktigt fula i interiören. För de ser inte plastiga ut. Den här ser rätt schysst ut. Men alltså wow, vilken bil. Fattar ni hur högt upp vi sitter eller? Okej, okay, redo. Vi kör en burnout. Let's go. Åh. 100. 140. Alltså fattar ni att den här bilen väger 3 ton nyss? Nästan. Kom igen. 203, det där är bra alltså. Det där är bra på riktigt. Det här är inte dåligt. Och sen offroad, och vi kör ligger 200 offroad. Okej, det här när bilen glänser alltså. När man kör en offroad, det är det den är magisk på. Jag gillar den. Jag vill inte tycka om den, men jag gör det. Det är bara så här, min inre femåring kommer fram och bara stor bil, wow. Ni fattar vad jag menar. Nej, det är nice, alltså vi ligger i 217 offroad. Mitt enda problem är bara att den är väldigt ful från sidan. Alltså när man kollar på den härifrån, den ser inte bra ut alltså. Det är det. Den gör av och gör stuntramper fram när vi måste. Snälla. Ja, den är så jobbig att köra bara. Vi bygger bra bonus. Kolla bonusen vi bygger med en kangaroo och så krockar vi in i en grej. Aj då. Kom igen. Jag vet inte om vi kan flyga någonting med den här alltså. Det är som sagt 3 tons tank. Åh. Let's go! Flagg typ en meter. Vi var typ så här mycket över för marken. Det var det liksom. Okej, den blir snygg nu när jag fick lite damm på den. Okej, jag tycker... Åh, kolla alla LED-ramper. Nej, jag tycker mer och mer om den alltså. Jag vill inte göra det, men jag gillar den. Åh, vad sjuk den är. Det är inte jättedyr alltså. 3-4 mille. Och det är bra flex för pengarna. Alltså, det är mycket, mycket flex för pengarna här. Okej, den acceleration 10, launch 10 och sen S1811. All right. Det jag är nyfiken på att se nu är Mersan. Alltså bara så här rent så här hastighet. Åh, gud vad stör den där. Den där är ju nästan coolare. Den S1 av den här typ rätt så lika stats. Inte så stor skillnad på statsen. Men vi kollar vad vi kan ligga och köra på i offroad. Typ 230-ish hållet låg vi körde med andra. Den här är lite snyggare va? Den ser väldigt klumpig ut där bak. Jag vet inte, är det 2 avgåsrör som sticker upp där framme eller? Nej, avgåsrör där nere. Vad är det som sticker upp där framme? Någon skottkärra eller något? Ja, ingen aning. Den här är lite snyggare. Jag vet att den är så guldig och ser ut som den kommer typ direkt från Dubai. Nej, jag tycker den är snyggare. Jag gillar Ford Raptor fett mycket. Men, sjukt den här inuti. Men jag tycker mer om Mersan alltså. Lyssna på den. Är det superchargers eller? Det där är inte turbo nu. Hör den, vänta. Hör den i gnället? Ja, den är nice. Ja, hör den i gnället. Det låter som en Hellcat eller något. Jag älskar att kolla sådana videos. Hellcat, så här burnout-videos på YouTube. Kollar man på en sån som är fast i algoritmen och de fortsätter komma. Okej, den här är ju fett mycket snabbare. Skojar du? Kolla, 4 är 240. Nej, Mersan är ju bäst i världen. Wow! Den är lite läskig att köra dock, för jag har ingen kontroll över det här. Jag känner... Den är jätte... Den är... Wow, den är snabbare. Jag vet inte ifall det hjälper dock, alltså. Nej, det här... Okej, den är mycket snabbare. Ni såg, vi var på 4:ans växel och var uppe i 200 redan. Men jag hade ju noll kontroll, den är mycket lättare i den. Vad väger den andra? 2,3 ton, vilket är ändå bra vikt att säga för en sån bil. Men den här Mersan känns lättare. Men i mindre kontroll. Men ni ser, 230, 240... Eller?
Vi börjar tappa lite. Vi börjar tappa lite där, men vi kör också in i allting man kan köra in i. 240. Kolla, så fort däcken är på marken, då flyger vi. Alltså då flyger vi verkligen. Kolla, 260. Men när vi inte har någon, när däcken uppe är... Logik. När däcken är uppe i luften så gasar vi inte snabbare. Einstein som sitter och spekulerar här, alltså. Okej, nej, den här bilen tycker jag mer om den här. Alltså, jag är ledsen, jag gör det. Velociraptor var nice. Jag kan rekommendera att köpa den ifall ni inte har... Ifall ni inte har... Alltså, nej, den här är ju störd. Ifall ni inte har råd med Mersan, köp Velociraptor. Har ni råd med Mersan, alltså, köp den här. Den här blir ju alla... Den här, nej, den här är fetare. Eller vad jag som tycker det. För de är väldigt liknande bilar. Men droppa här en kommentar med er opinion. Nej, jag tycker mer om den här. Jag gör det. Okej, vi snabbt ligger 250 nu på väg. Jag kan inte svänga. Jag kan legit inte svänga. Nice. Jag kurvar uppe. Vår största fiende. 270. Kan vi... Jag svänger fullt. jag har mer kontroll. Oh my god. Åh, nej. Vad är det här för bil? Alltså, den är skev. Alltså, den är skev. Den var ju typ lite bättre offroad än vad det var på marken, alltså. Den var sjuk. Vi är på väg nu för att hämta en moddad Upgrade Hero Land Rover. Vi håller på att köra Upgrade Hero Storyn. Kan vi köra offroad här, eller? Och det är, för som inte har koll, de har en massa såna här stories och businesses. Olika så här grejer man kan köpa i Forza. Alltså man kan köpa typ en taxiverksamhet och så kan man typ så här köra taxiuppdrag. Och sen varje gång ni loggar in i Forza så får ni pengar beroende på hur många stjärnor ni har fått med taxiuppdragen. Asnice. Så att man kan bygga liksom en bra investeringsgrejer på den fronten. Men vi behöver klara om det så att få mer pengar. För att nu är vi ju noll spänn. Borde vi göra det? Vi har noll spänn nu. Tycker ni vi borde sälja vår Raptor eller? Eller? Jag vill ändå ha kvar. Jag är konstig som vill det. Jag tycker inte lika mycket om den som Mersan. Men jag känner ändå så här att jag skulle vilja ha kvar båda. Är det skumt eller? Eller borde vi bara så här sälja Raptorn för att Mersan är fetare? Jag är inte säker. Men vi håller på att köra en Upgrade Hero Story så att vi kan... så att vi kan klara 100% på dem. Så vi letar efter en Land Rover nu vi ska hämta hem. Se vart den är någonstans. Och då får vi köra såna här sjuka moddade bilar. Jag gillar dem. Asnice. Mannen, vi gick från en 6x6 Mersa till en Land Rover. Är den här... Alright. Solid platform. Har du några mods på sig nu eller är den naken? Nej, den här är ju helt naken. Jag tror den skulle vara moddad alltså. Jag tror vi släppte en... Park in the destination. Oh my god, vad ser du? Kolla! Åh, kolla hastighetsmätaren. Oh my god. Är du skojar? Okej, vi ska parkera without exceeding... Vi ska ju bakåt. Okej, utan att krocka för mycket så ska vi på 3 minuter ta oss... Vad är det? 150 meter? Får se om jag ska klara det. Okej, 3 kilometer ska vi på 3 minuter parkera utan att skada bilen. Okej, utan att skada bilen för mycket. Oh my god, vad är det här? Vi kör, nu kör vi 123. Innan, alltså. Kan vi köra genom staketet? När vi gasade iväg där... Och låg på ettan och varvade liksom. Körde in 30, det är katastrof. Ja, vi rankar upp. 136. Jag är inte helt säker på att Forza ranksystemet funkar. Men vi är ju inte level 136. Alltså vi blev ju typ level 100-150 någonting. Och sen blev vi level 0 igen. Och sen... Alltså det är typ någon sorts prestige-system som i COD, ni vet. Att man säger man går upp i en viss rank och sen så typ går man ner till 0 igen. Och så får man typ en stjärna eller något, så här, något emblem för att visa att man är högre rank egentligen. Jag vet inte varför man så Forza, det är lite märkligt. Så att jag tror vi en eller två stjärnor. Någonstans där. Det här racet var väldigt lätt. Vi skulle bara köra hem den till gården, parkera den. Och jag menar, vi krockade rätt mycket. Men det är bara för att jag kört offroad. Alltså så här, man krockar inte jättemycket i Forza när man kör... Jag var sjukt när bilen var. När man kör typ 50 km i timmen. Okej. Okay. Ska vi köra? Ska de modda upp den nu eller? Let's get them ready for this trip around the world. Nej, vi okej, det är nu vi moddar upp den. All right. Ser den annorlunda ut? Supercharged 6.2 liter V8. Okej. Fully modern suspension setup. There'll be no stopping this thing now. Okej, nu är jag... Ej, vad ful den blev. Nu är jag taggad. Ej! Okej, nu känns det bra. Nu känns det bra. Kolla, 100 på tvåan. Nu börjar hända grejer. Vi ska köra... Okej, vi ska köra dit, vänster. Kan vi bara lägga en snabb... Oop, här då. Så vi ska upp ett berg där framme. Okej, nu känns den här bilen bra. Nu gillar man den. Däcken, katastrof.
alltså så ful med de här gula ränderna, men åh nej. Kan vi, okej, vi behöver inte tänka på skada nu. Vi får ta mycket skada vi vill, va. Det är bara att vi behöver komma dit på 5 minuter, 7 km. Det är dubbla längden förra gången. Nej, nu är den här bilen nice att köra. Man känner dock hur hög den är. Det känns som, den känns lite som Mersan. Ni vet att den bara så här vill välta, tippa över. Fast Mersan var lite mer extrem på tärling. Den här är lite lugnare alltså. Lite lugnare. Jag har en idé, okej. GPSen vill att vi ska ta en högre framme, 90 graders höger. Jag tänker vänster. Skippa. Har vi tur kan vi flyga genom den skogen och då är vi framme. Alltså då är vi framme på nolltid. Men det ser bra ut på kartan. Det ser mindre bra ut här alltså. Eller tror ni vi kan köra en... Tror ni vi kan köra en sån här? Sånt här gillar jag i Forza. Jag älskar sånt här. För oftast, oh my god. Nej, det här är asnice. Det här lever mig för. Sätt oss i first person så vi ser lite mer. Oh my god. Vänster. Snälla. Okej, fokusen nu. Ner. Växa ner. Tvåan. Nej, sånt här är askul. Skojer. Sånt här vill man göra i verkligheten. Alltså, kanske inte 100. Men köra genom en skog. Nej! Okej, kan jag klappa rätt skog så här. Nej, vad nice det här. Det ser ut som Avesta här ju. Så där alltså, min webcam råkade frysa. Inte säker på varför. Det händer ibland när jag spelar in Forza alltså. Men det är annars aldrig. Så att det är så svårt att veta. Men fixade det nu. Tur att jag märkte att det inte var så sent. Jag tänkte först, jag bara, åh nej, hela videon förstörd nu. Vi har bara haft ett fett nice avsnitt. Plocka hem 3 stycken stjärnor på den här också. Jag vet inte, jag gillade den här då. Den var rätt fet alltså. Jag trodde den i början när vi körde den början. Jag bara, åh nej. Men sen när vi tunade upp den, smockade på supercharged V8. Då snackar vi alltså. 3 lätta stjärnor. Och bra spenderade pengar då. 5 mille pengar är borta. Det var alltså illa. Men hjälp mig gärna. Vad tycker du ska göra? Ska vi sälja av vår Velociraptor? Eller ska vi sälja Mersan för att den är mer värd? Jag vet inte. Eller ska vi spara båda och försöka sälja någon annan? Vad ska vi sälja då? Sälja någon av Ferraris? Jag vet inte, det är jobbigt alltså. För vi behöver mer pengar. Vi behöver absolut mer pengar. Så att kanske det får bli ett sånt avsnitt där vi går igenom våra bilar och bara typ säljer av garaget. Alltså bara säljer bilar även fast vi gillar dem. Men vi behöver ha pengar alltså. Vi behöver verkligen pengar. Så att hjälp gärna en broder, för jag är inte säker på vad vi ska göra. Ursäkta mina vänner, ta hand om er. Vi syns så här snart igen. Tills dess, ha det bra.